i min egen tillvaro som konsument, så kommer jag på alla sätt att säkerställa att ingenting av det jag köper har någon som helst möjlig koppling till regnskogsförstöring. Jag kommer att fortsätta vara vegetarian. Det tycker jag är, för mig när jag valde att bli det, det var över 10 år sedan. Då var det just på grund av avskogningen och det ineffektiva användandet av resurser när vi producerar kött. My commitment is to put the whole of my operation, what I do now, on a carbon neutral footing for 2010, and to try and do some of that also by offsetting in relation to deforestation. Ja, jag är ju numera ute och föreläser så mycket, och ofta efter föreläsningarna så får man ju någon slags gåva. Och jag brukar alltid säga åt arrangörerna då att jag inte vill ha någonting fysiskt, en bok eller en vas eller något annat, utan helst någonting immateriellt. Och det jag ofta får då är ju planterade träd. Jag passar på under julshoppingen att göra min insats då och se till att köpa sådana saker som är hållbara både för miljön och framförallt för skogen och regnskogen. Ett av de viktigaste orsakerna till att man skövlar skog i tropikerna är att man vill komma åt marken för att till exempel odla palmolja. Palmolja finns i nästan allt som vi äter och alla skönhetsmedel och så vidare. Och jag ska fortsätta arbeta mycket intensivt för att försöka begränsa importen av ohållbar palmolja och skapa system där vi kan välja hållbar palmolja på marknaden i framtiden. It's very clear that the contribution I can give as a scientist myself is to put weight behind the need for verification and also for monitoring and reporting on the level of deforestation around the world. Jag ska försöka göra det jag har gjort i rätt så många år, nämligen att jag blir själv berörd och jag jobbar med ett fantastiskt team av människor. Och då försöker jag beskriva det jag själv blivit berörd av. Men ännu viktigare än det är också att arbeta på ett gränsöverskridande sätt med universitet, med näringsliv, med politiker, med NGOs som WWF, SNF, Greenpeace och så vidare. Därför att det är den här multidisciplinära kraften som blir, som jag verkligen tror på. Så att det ska jag försöka göra. Eftersom jag har en möjlighet att påverka inom politiken så tänker jag använda den arenan för att se till att Sverige också bidrar med pengar till att skydda regnskog i de här internationella avtalen. Jag kommer själv att arbeta för att göra Påskolotteriet helt klimatneutralt under 2010. My commitment is to do everything in my power to work with my colleagues in Greenpeace to ensure that we put an end to tropical deforestation by no later than 2020.